Nu går vi in i omklädningsrummet lite. Det här, de ska vara i bild. Nu tar vi Frisk. Jag har ingen röst kvar! Jag har ingen röst! Hur mår du? Alltså jag mår för bra. Men jag har ingen röst kvar. Har du skrikit idag? Jag säger, alltså lite bara. Bara lite. Nej, det är ju så jävla gött. Det finns inget bättre sätt att vinna på. Vi vinner i sadden. Utifrån målvaktsposition. Både jag och Hjorting får vara med på plan. Och är det bara... Det känns som en saga, dröm. Det är helt sjukt. Jag hörde av Hjorting att du valde att kliva av själv på straffläggning. Jag sa till Hjorting, jag vet att hon är bra på straffar. Jag sa att byt om och var med. Och jag vill börja, jag vill känna liksom på det. Jag räddade först, det kändes bra. Jag ville få revansch på den andra. Och sen satt hon den tredje också, sen blev den visserligen bortdömd. Men då kände jag då är det bättre att hon får komma in som liksom, ja, ny energi och testa. Och hon gör det ju skitbra, hon är jättebra på straffar. Så att, ja, vi pratade innan matchen om att inte vara egoistiska utan se till lagets bästa. Och jag känner att där är hon lite vassare än mig. Och hon var en jättestor bidragande orsak till att vi vann idag också. Så att, det känns skitbra. Osjälviskt. Ja, kanske, men som sagt, jag vill vinna guld och om jag känner att hon har en bättre dag än mig i kassen när det gäller straffar, då är det bättre att hon får stå dem. Grattis! Tack! Här dansas det. Ja, det gör det. Det är en skön låt här. Och hur mår du? Ja, jag mår fantastiskt bra, såklart. Var du nervös? Jag var inte nervös under matchen, men när det blev straffläggning då var jag lite nervös, det kan jag erkänna. Men någonstans kändes det ändå som att vi skulle ta det här, faktiskt. Hur mår du? Kanon! Jag tycker det syns! Det är fantastiskt! Vilken är favoritlåten här så här efteråt? Ja, just nu VM-guld av oss, men annars vet jag inte. Det spelar ingen roll.